Huh? Filling up the gasoline. One way ticket. Nu är det Jonte, är det första gången i Tyskland? Rätt in på korven. Godaste korvstället i Tyskland. This tour is the first time we play more than 30 minutes. So it's gonna be exhausting. Hello? Hello. Alles gut. Alles klar. Rock off your cock off. The Boltzmann on TV. And probably some vocals as well. Inte en present du fick. German Jägermeister. Swedish guys. Första gigget på Tysklandsturnén. Köln gick för jävla bra, vi spelade för jävla hårt och för jävla varmt. Och första gången jag spelade på det här och så slog jag mig dit. Sleeping with style, one leg over the other. Non bescia? Va? Här i tidningen vi har fått recensioner i, det är ju roligt. Och här är en annan recension efter den här första giget. Sånger, basist. Pojken sover. Och gitarrist pojken sover. Söder är på vift.